inget tomt garage. Det är faktiskt så att min motor gick sönder i bänken. När vi skulle fintuna den lite gick en stak av tyvärr. Det är sånt som händer. Men för att kunna liksom visa commitment till serien, Swedish Drift Championship, då fick vi låna Rasmus bil igår. Vi kvalade faktiskt på 21 plats, vilket är helt okej för mig i en Volvo med 2JZ turbo. Men idag så lämnar jag in walkover, för jag vill inte att förstöra chansen för honom att vinna tävlingen då, i och med att han är min teamkamrat. Så något måste man ju göra. Men mycket tacksam för Rasmus att han lånade ut bilen, som sagt var. Just nu så ska vi gå och kolla på träningen. Så nu ska vi peppa honom. Och vad ska vi göra här nu? Vi ska hämta Waterrider. Det är ju den som, det är den är kul. Det har hoppat en länkage till växelspaken. Ja, men det är bara skruva ihop och köra igen. Måste ju få bort det här. Hej! Var inte du på salladsdiet? Jo. Nu ska vi försöka runda av den här tävlingen då. Första deltävlingen i svenska mästerskapet då. Det gick väl inte riktigt som vi hade tänkt oss när vi sprängde motorn i bänken. Men vi är med i tabellen. Vi kommer att göra mycket, mycket bättre för oss nästa gång när vi har en ny motor i bilen. Och det blir en surprise. Vad det blir för någon motor. Och så hade vi ju en fantastiskt bra meet and greet. Alla fick komma fram på sina autografer av oss förare i SM. Vilket var jättekul. Mycket autografer blir skrivna idag. Och mer kommer det bli nästa gång. Och då tar vi med oss en hel hink med Wunderbaum som ni kommer få om ni kommer fram. Vi lottar ut lite medåkningar till gatubil också. Så se till att komma till nästa tävling. Och gilla oss på Instagram och Facebook. See me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake.